Härom veckan nu så rapporterade dagstidningen Sydsvenskan om att en lektion på en gymnasieskola i Malmö den avbröts då pro-palestinska elever började dödshota judar och de tvingade läraren att lämna klassrummet till slut. Hur reagerar du när du hör om detta? Ja, jag reagerar väl som de flesta gör när man hör detta, att man blir ju förbannad och förfärad över att det här kan gå till på kommunala gymnasieskolor. Hur tycker du att gymnasie- och vuxenutbildningsförvaltningen, ledningen där, hur tycker du att de har hanterat det? Ja, alltså det är ju ynkligt. Det är ju mer eller mindre en katastrof som man har hanterat det här. Och dessutom ska man ju veta det att det är ju flera politiker från olika partier som, ja, vid återkommande tillfällen nu nämnden har frågat förvaltningen, har vi nu problem med antisemitism på våra gymnasieskolor? Och då varje gång fått det svaret att nej, det är inga problem utan det rullar på. Så det är ju minst sagt anmärkningsvärt. Här gäller ju nolltolerans mot hatbrott, men ändå så polisanmäler man inte det. Nej, man bryter mot sina egna rutiner och regler härifrån då, från förvaltningen och från rektorn, att man inte polisanmäler här med en gång och får utrett. Det var inte förrän media började rapportera om det här som man faktiskt gjorde den här polisanmälan, medan man faktiskt första från början inte ville göra det, utan man skulle kunna säga att man svängde under galgen i det här fallet och polisanmälde. För oss är det självklart, det gäller inte bara den här antisemitism. Alla hot, allt våld och så vidare som försiggår inom kommunens förvaltningar, var man nu än är, om man är äldre eller man är i skolan, måste givetvis polisanmälas. Det finns ju ingenting annat, och det finns ju dessutom framtagna beslut på det här. Det måste polisanmälas, utredas, och är man skyldig så ska man dömas och straffas. Det är en jättesvår fråga, det förstår jag, men varför tror du att det händer så här många rapporter om sånt här nu? Det är ju inte bara här, vi har ju miljödirektören, vi har stadsbyggnadsdirektören och nu i det här fallet med skolan. Vad är det som händer? Politikerna verkar ju helt ovetande ofta. Man ska ju veta, jag har ju varit politiker ganska länge här i Malmö sedan 2010, och Malmö stad, jag skulle påstå, många gånger styrs inte av politiker utan den styrs av tjänstemän. Så det är en rent tjänstemannastyrd organisation. Och man kanske, om man vill dra ut på lite grann, så är det kanske många gånger personer av de här befattningarna som delar de politiska uppfattningarna som styret har här i stan också. Vi har ju ett styre i den här staden, ett socialdemokratiskt styre, som många gånger, eller mig, är väldigt beroende av röster ifrån Mellanöstern. Och tyvärr är det så här i Malmö att det vi ser att antisemitismen här i Malmö är ju importerad ifrån Mellanöstern. Jag tror inte att Socialdemokraterna vill gå clinch med många av sina väljare. Det låter jättehemskt och jättesyniskt. Jag tror det kan vara en av grunderna till detta, att man inte tar i de här frågorna på riktigt. Hur agerar nu då SD Malmö rent konkret? Ja, vi har politiker i berörd nämnd då, det är gymnasie- och vuxenutbildningsnämnden, har då lagt ett förslag där man vi då såklart vill ha utrett den här situationen. Vad var det egentligen som hände och varför har inte förvaltningen följt sina regler och riktlinjer och polisanmält det här? Plus att vi också vill nu få en ordentlig, vad ska vi kalla det, undersökning eller redogörelse från förvaltningen. Hur ser det egentligen ut på våra gymnasieskolor med antisemitismen? Hur utbredd är den? Och det finns ju andra hat och hot också givetvis som måste utredas. Men det är ju de sakerna som vi tycker är i det akuta skedet måste göras.